Hejsan och välkommen till den nya videon. Och det är julafton idag. Woohoo! Och idag så är det första, nu är det första delen av Hampus öppna julklappar. Så nu fick jag den här. What the fuck? What the fuck? Mastermind. I don't know how to get it. Wave 2 was come out for like some days ago. Och de brukar komma ut månad efter månad, så... Men då unboxar jag bara. Jag skulle... Så. Någonting. Ja, där. Ah, den klämmer. Oh my god. God. Yo. Okej, här har vi Mastermind. Brian. Ja, han är inte så dålig alls faktiskt. Och koden vill jag inte visa, för den ska jag ha. Inte ni, jag. Mastermind. Okej, vi ses i nästa del.